Helt plötsligt så kom det en jeep och två tanter som tvingade in mig i den bilen. Y que corría detrás del carro y que cogía piedra y le echaba al carro. Yo escuché los gritos de la mamá. Och jag tittade bakåt och jag såg bara en man och en pojke som tittade på. Buenas, señora Romelia. Så, det var lite ljusare kanske. Jag tror inte att man kan förstå vidden av det sår som hon bar på i och med att hennes barn togs ifrån henne. Finns det fler människor som kan kliva fram och berätta hur saker och ting gick till egentligen? Buenas. Det var en vanlig dag till att börja med och esta parte. Jag minns den höga trottoarkanten. Det minns jag för där brukar jag sitta. Se la llevan, el carro espera acá. El carro espera acá. Yo escuché fue los gritos de la mamá, pero cuando yo salí ya estaba un carro allí y las dos personas, dos mujeres. Så hoppade jag ur två damer. Jag var inne då. Ja, och sen så kom jag ihåg att de tvingade mig och drog mig in i bilen. Ya las habían subido al carro y ya arrancaron y la mamá fue la que decía que nos la ayudáramos. Y que corría detrás del carro y que cogía piedra y le echaba al carro y que Rosalba, yo creo que era la más grande, que le hacía con la manito desde el carro así. Y ella nos hacía así, que no la dejáramos ir, que bueno, gritaba. ¿Y tú qué hiciste? Gritar también y llorar, irme donde mi abuela avisar que la habían llevado, que la habían robado. Y yo, y ya, nos asustamos y mucho porque pues yo tenía 10 años, yo recuerdo mucho, ¿no? Sen åker vi bara därifrån och jag ser allting bara försvinna. Det är som ett mirakel att vi fick återse henne igen. Alltså det fanns ju bara en typ 60 brits med
plankor som var gjorda åt henne. Och så hade hon pappkartong som madrass. Jag var ju bestämd och sa att vi klart vi ska sova hos henne. Så folk hjälpte oss att bara snabbt snickra ihop en bredare säng ihop med hennes. Yo la quise como una hermana. Para una vida separada desde 40 años, lo que vivieron juntas fue poquito. Och sen så låg vi där alla tre, trots att det var obekvämt, så var det det var ju det mysigaste som man hade upplevt. Att ha mamma mellan oss. Så det var ju som när vi mamma var liten, att ligga bredvid sin mamma och kunna krama henne och få somna och få vakna bredvid henne. Det var helt otroligt. Entonces eso, pero pues uno le da gracias a Dios que de todas maneras supieron que estaba su madre, supieron que no las entregó por gusto. Det bästa jag kunde få, det var att träffa mamma igen. Det är ju naturligtvis sår som börjar läka lite grann. Hon försökte på alla sätt som hon kunde göra sin röst hörd, men ingen lyssnade. Därför känns det viktigt att hon får upprättelse på något sätt. Så att det här är ju bara, det är ju ett första steg liksom. Jag har inte berättat våran berättelse för någon tidigare.